Jag heter Therese Berlin, jag är 43 år gammal och bor här i Katrineholm. Och varför valde du att läsa till redovisningskonsult? Jag är mitt i livet och känner mig väldigt klar med det jag tidigare hållit på med. En röd tråd inom service och har märkt att just de administrativa ekonomiska delarna i det har varit det jag egentligen har dragits till. Jag har utvecklats och hade någon sagt för 20 år sedan att jag skulle bli redovisningskonsult så hade jag nog skrattat åt det. Men här är jag och det känns jätterätt. Och hur fungerar studierna då med samarbetet mellan klasskamrater och lärare? Det fungerar väldigt bra. Vår kurs läser 2 dagar i veckan på plats där vi kan hjälpas åt. Vi klasskamrater. Vi har läraren på länk och även klasskamrater på länk faktiskt. Vi sitter i 4 städer. Så att den moderna teknologin gör ju att vi kan finnas på många orter. Eller man kan sitta på många orter. Utöver det har vi självstudier, vilket jag tycker det fungerar jättebra för mig som kombinerar det här med ett familjeliv. Då kan jag styra min egna tid. Och vad såg du för svårigheter innan du började studera? En ekonomisk aspekt naturligtvis. Jag har ju yrkesarbetat i många år och det är klart att det blir omställning. Utöver det så såg jag mest fram emot att få vidareutveckla mig, att få utöka min kunskapsbank och göra något nytt. Och blev det som du hade tänkt dig då? Ja, bättre. För det, man klarar sig. Just med den ekonomiska delen så är det inte så tufft som man kanske kan tro. Man får växla ner på annat, men i övrigt så är det inte. Och studierna rullar på. Jag känner att jag är på rätt spår och det går väldigt bra för mig tycker jag. Och hur ser framtiden ut? Ja, men den ser ut, jag har 1 år kvar nu. Jag ska ut på LIA i höst och letar med ljus och lykta efter en praktikplats. Vilket jag längtar efter. Jag vill ut i arbetslivet och jag ser verkligen fram emot att få komma ut och testa mina kunskaper. Det kommer ut var och varannan dag. Jobbannonser som jag skulle kunna ha sökt om jag hade varit färdig. Så att jag bara längtar ut, att framtiden är ljus. Har du några tips då till den som vill börja studera? Sök! Det är inte så läskigt eller svårt att växla om som man kanske kan tro. Ja, eftersom man styr sin egen tid så blir det en frihet. Som student så är du aldrig riktigt ledig. Men du har ju möjligheten att faktiskt göra ditt jobb när det passar dig. Så det är en ynnest faktiskt att få studera.